Välkomna till Uppsala universitet och Uptalk Weekly. Jag heter Lina Sors Emilsson och jag är er värd vid denna populärvetenskapliga seminarieserie som arrangeras av Vetenskapsområdet för teknik och naturvetenskap. Uptalk Weekly är skapat för att ge alla som är intresserade en möjlighet att ta del av det arbete som bedrivs vid vårt lärosäte, träffa våra forskare och ställa frågor. Och idag kan ni ställa era frågor när som helst under den kommande halvtimmen via chatten. Så tar jag med dem till dagens gäst som är Veijo Pohjola, professor i naturgeografi vid institutionen för geovetenskaper. Vi lever på en spännande planet där ingenting är statiskt. På och i markens ekosystem sker ständig förändring och i atmosfären äger kemiska processer rum. Dessa förändringar och processer påverkar världens glaciärer och inlandsisar och gör dem till viktiga indikatorer för pågående klimatförändringar. Idag smälter världens glaciärer i nästan dubbelt så hög takt jämfört med för 20 år sedan. En situation som hotar den framtida tillgången på dricksvatten, men även tillgången till land, då smältande ismassor redan nu bidrar till kraftig havshöjning. Dagens gäst har under 40 år arbetat som forskare och glaciolog och har bland annat genomfört 25 expeditioner till Svalbard för att studera isförändringar. Ett arbete som inte bara har resulterat i ny kunskap utan även gett honom unika erfarenheter och möjlighet att observera klimatförändringarna från första parkett. Välkommen till Uptalk Weekly, Veijo. Hej och tack för inbjudan. Mycket trevligt att vara här. Det är roligt att vi får ha dig med. Jag tänker vi börjar upp med att du får presentera dig själv och berätta lite om din bakgrund. Om jag börjar från början så är jag uppvuxen i Torshälla, längst västerut i Mälaren. Och startade min bana som äventyrare som barn i den trakten. Gick sedan tekniskt gymnasium på Rinmansskolan i Eskilstuna och flyttade sedmera till Uppsala universitet och gick geovetarlinjen, började 1983. Och ganska snart så började jag arbeta som doktorand då med just fokus på glaciärer. Och så småningom så blev jag professor då i naturgeografi och med inriktningen glaciologi. Det var en kort biopic. Ja. Hur kommer det sig att det blev just glaciärer som du forskade på dina doktorsutbildning då när du disputerade? Ja, det är förstås. Då måste man börja rota långt tillbaka i tiden. Och jag tror liksom jag är uppvuxen på 60-talet och vintra var det bästa jag visste. Liksom det var kul. Vinter var kul. Det var mycket snö. Och äventyr var roligt. Så man drog igång en massa äventyrliga saker med sina kompisar hela tiden. Jag hörde av morsan att när jag var 2,5 då ledde jag en trehjuling-expedition. Från hyttekanten av Torshälla 1 kilometer in till centrum för att bada i en nybyggd fontän. Så liksom äventyrliga har väl alltid varit någon slags drivkraft. Mm. Där passar det ju bra då att bli geovetare, för att då kan man börja fundera på hur saker ser ut och vad som händer omkring en. Och med det då så måste ju vägar öppnas också. Man har ju liksom personliga intressen av olika saker, men det måste ju också finnas vägar man kan ta för att bli glaciolog. Och för mig var nog den viktigaste vägen att jag hade en granne som var intendent på ett Parfalla forskningsstation. Så direkt efter gymnasiet då så åkte jag upp till Parfalla forskningsstation 1979 och jobbade som hantlangare. Vart ligger den? Den ligger uppe i Kebnekaise. Det är en forskningsstation som Stockholms universitet har. Den initierades strax efter andra världskriget. Och det var ett fantastiskt område att ströva omkring i och förstå vad glaciärer var och förstå också vad som hände med dem. För redan då förstås så hade glaciärer smältit av ganska mycket sen maximat som var 1910. För de som inte har tidigare
erfarenhet av vad en glaciolog gör. Vad innebär det att vara glaciolog? Vad går forskningen ut på? Vad är det som du studerar och hur fungerar det? Ja, glacies betyder det frusna vattnet på latin. Så det handlar om det frusna vattnet i alla dess former. Det är glaciologi, så man kan göra en rad olika saker som glaciolog. Så det är väldigt, väldigt tematiskt sett väldigt brett. Och det var väl någonting jag fångades av i glaciologin också, att man kunde vara glaciolog och göra väldigt många olika saker. Jag var intresserad av klimathistoria och då kom jag in på spåret jobba med iskärnor. Så jag har varit med på en del iskärneprojekt där man har borrat iskärnor och analyserat dem för att fånga klimat- och miljöhistoria tillbaka i tiden. Jättespännande. Samtidigt finns den här delen också att man måste förstå mekaniken och dynamiken i själva ismassan och hur kristallerna i isen omformas. Och den mekanik jag lärde mig i gymnasiet kom ju väl till pass där och man fick börja räkna på energiflöden och sånt. Så att man kunde liksom jobba med en väldigt bred palett. Eller man var tvungen att göra det för att förstå glaciärerna. Så det är alltid en utmaning. Hur går det praktiskt till? Du arbetar på några av jordens absolut kallaste platser. Och hur ser vardagen ut när man jobbar som glaciolog och så ska vi ta oss in i forskningsvärlden senare? Ja, det är ju hela tiden så att man måste ju vara beredd på att allting kan hända. Så det måste finnas en plan A förstås och det måste finnas en plan B och det är standard. Men ibland så kommer man ner till slutet av alfabetet. Det gäller att improvisera för att få ut någonting av det när förutsättningarna inte är som planerat, vilket de nästan aldrig är. Och i det finns det ju också en utmaning som gör att det blir intressant. Man får liksom jobba med på olika sätt för att få fram den data man behöver. Vara lite uppfinnare och jobba med gummisnoddar och vad man nu har för någonting i området. Ja. Så var befinner ni er? Ni är de som inte har varit liksom med och har insats. Var befinner du dig? Låt oss säga om du åker till Svalbard. Hur nära civilisationen? Vad är det för arbetssituation som ni har? Ja. Just på Svalbard så har vi valt ett område som ligger bara 15 mil ifrån Longyearbyen. Så att dit tar man sig under bra förhållanden på 4-5 timmar med snöskoter. Och det är ju... kan ju göras ifall man behöver någonting. Men jag har varit på expeditioner uppe i Nordostlandet som är den nordligaste delen av Svalbard. Och då är det liksom en helikopter som man inte kan beställa hur som helst. Och väderförhållanden tillåter nästan aldrig, väldigt sällan helikopterfärder. Så där är man fast. Och där gäller det liksom att ha planerat då, så att man har allt som finns där. Sen har jag varit på expeditioner i Eldslandet. I chilenska arkipelagen längst åt sydväst. Och där finns det ju ingenting i närheten. Där måste man verkligen vara välplanerad. Och Antarktis. Och Antarktis är ju väldigt mycket tung logistisk operation. Och där har man då i och för sig stöd då av, i mitt fall, av Svenska Polarforskningssekretariatet. Men det gäller ju att göra en riktigt, riktigt god planering. Och vara beredd för alla eventualiteter. Hur många är ni som åker iväg? Men nu har jag kört Svalbard i nästan snart 25 år. Och där brukar vi vara kanske mellan 4-6 personer. Så man måste alltid kunna vara tillräckligt många för att dela upp sig i mindre lag. För att skynda på arbetsuppgifterna. Så brukar vi bo där i tält uppe på Nisplatå. Ganska mysigt, stort kökstält och sen har man privata sovtält och sen har man då förstås björnvakt under nätterna som patrullerar och håller koll på att inte Bamse blir för nyfiken av frukostgröten. Hur länge är ni ute när ni är ute ungefär? Det är också beroende på hur långt bort man är. Svalbard, det kan vi göra på 2 veckor. Kanske till och med 10 dagar på våra fältstationer som är väl inarbetade. Men när vi var uppe på under polaråret som var 2007-2009,
då var vi 6 veckor uppe på Nordostlandet, och då var det liksom en biljett upp dit, sen en beställd helikopter tillbaka 6 veckor senare. Och Antarktis var, på den tiden flög man inte dit, då var det skepp ifrån Argentina, Ushuaia, till en tysk forskningsstation, och sen var det bandvagn i 2 månader på Antarktis och sen tillbaka via Kapstaden. Det var ett riktigt äventyr. Om vi går in på vad du har ju arbetat nu 40 år som forskare. Vad handlar din forskning om? Ja, min forskning handlar om att förstå hur glaciärer förändras och vad de innehåller för informationspotential för att beskriva det förgångna. Och förändringen är då också förändringen vad vi ser idag, vad har skett under det perspektiv vi har information och vad kommer att ske i framtiden. Och glaciärerna är ju väldigt bra klimatmarkörer för att de har en smältpunkt vid 0 grader Celsius. Och på så sätt så fångar de ganska snabbt upp längre tiders förändringar. Och vad är det ni tittar efter när ni tittar? För du sa att ni tittade på is. Iskärnor. Vad innebär det, och vad är det ni letar efter? Vad är det för prover ni tar, och vad är det för data ni tar med därifrån för att få svar på frågorna? Till exempel på Lomonosofonna, som det heter, som ligger på centrala Spetsbergen, Önspetsbergen, så tog vi en 120 meter djup iskärna. Vi borrade ner och där analyserade vi allt man kunde analysera. Isotoper av vatten, alltså både syre- och väteisotoper, och även kväveisotoper. Och ur de här fysiska observationerna då, så kunde vi då se hur klimatet har förändrats genom att vattenisotoperna är ett approximativ för temperaturförändringar. Och sen så tittar vi på kemin i iskärnan också, på alla joner som fanns där och på olika föroreningar, för att titta på hur den kemiska omgivningen har förändrats. Ur det kunde man hitta då signaler av till exempel vulkaniskt utbrott som skapade tidsmarkörer som man kunde datera kärnan. Och sen kikade vi också på PCB-halter och andra sådana här mänskliga organiska föreningar som har letat sig upp dit, för att se hur de har varierat i tiden och faktiskt fortsätter att ackumuleras, konstigt nog. Hur lång tid tillbaka i tiden kan ni titta? Vilken tidsspann är det som ni kan ha? Så generellt sett så den djupaste iskärnan som har gått längst tillbaka i tiden är en som har tagit på Antarktis. Den har gått ner 800 000 år. 800 000 år, det är liksom 8 istider tillbaka. Och nu letar man efter is där man kan borra sig ner till över 1 miljon år. Det här, jag ser precis nu att det kom in en fråga här från Mika som skriver 120 meter som du sa. Hur gammal är isen då på botten? Ja, det var en jättebra fråga, Mikael. Där de tvistade lärde. Ju längre ner i isen man kommer, desto mer kompakterad är den, och desto mer beror det på vilken tidsmodell man har använt och hur mycket man tror att isen har kompakterat, och om det saknas horisonter. Men vi tror att vi är tillbaka ungefär 1000 år i botten där. Vi har väl daterat till ungefär 1200-talet. Och utifrån de prover som ni har tagit och den data ni har samlat på 1000 år, vad är det för slutsatser som du drar idag? Ja, slutsatsen är ju att man ser uppvärmningen till exempel. Om vi nu tillåter oss kalla det för antropocen. När man nu startar den perioden. Men under de senaste 100 åren så ser man en uppvärmning, och den accentueras då under de senaste 30 åren ungefär. Så och sen så ser man 100 år så ser ni ingen uppvärmning? Ja, vi ser olika klimatsignaler där också. Så där är ju
högt upp i Arktis, och i Arktis har man en polarvirvel, så att den skapar liksom ett annat lokalklimat än vad man säger skulle se över Sverige eller södra regioner. Men man ser tydligt att det finns också längre sån här klimatförändringar i den temperaturserien väg det är konstruerat. Vi har fått en fråga från Margareta som handlar om just iskärnorna och vad ni letar efter. Hon undrar om du tittar efter DNA i iskärnor. Det betyder arvsmassan. Ja, nej, den har vi inte tittat på. Men jag var med i ett projekt där vi började projektera på att ta iskärnor ur södra patagoniska inlandsisen. Så det var några forskare inbjudna av en chilensk forskningsorganisation, bland annat Eske Wilderslev. Och han var intresserad av att plocka DNA ur iskärnan. Jag tror att han har gjort det på Grönlands inlandsis. Det projektet blev tyvärr aldrig av. Det hade ju varit roligt att jobba med Eske, som numera är välkänd DNA-forskare. Om vi kommer tillbaka till det som ni studerar, så att ni tittar på klimatförändringarna. Vilka slutsatser drar du utifrån det som du ser? Du har tittat hur många år tillbaka, var det du sa? Var det tusen? Ja, min första expedition till Svalbard var 1997. Men första gången jag var på en glaciär och jobbade på en glaciär var 79. Så vad drar du för slutsatser från de förändringar som du ser och från den klimatdiskussion och debatt och situation som vi befinner oss i idag? Ja, min slutsats är... Jag har ju haft förmånen att granska IPCC-rapporter också, så jag har läst en del av dem rätt noga. Och jag blir alltid förvånad över hur fort det går, den här förändringen. Alltså det, varenda gång vi tittar så är det faktiskt situationen sämre än vad vi trodde gången innan. Och det är liksom, det är klart att det sker stegvis och gradvis så där. Nu har vi vant oss vid sådana här vintrar där det liksom regnar med jämna mellanrum. Och för 30 år sedan så hade vi tyckt att det var jättekonstigt väder. Nu har vi vant oss vid det. Människan anpassar sig snabbt. Men någonting som har fått mig att tänka efter, det handlade just om att möjligheten att kunna köra expeditioner. Så när jag började jobba på Svalbard till exempel, så var det legio att på vintrarna så var fjordisarna frusna. Det var liksom en meter is eller mera. Inga problem alls att bara från Långebyn köra ut på fjorden och bort till de glaciärer man ville jobba på. Kunde vara på glaciären som då är 15 mil borta på en timme om man körde riktigt fort. Så fort får man ju inte köra förstås. Det gjorde jag aldrig, men det fanns folk som gjorde det. Men nu är det helt omöjligt. För ungefär 10 år sedan då började isarna bli så tunna så att folk började köra igenom isen. Och vi började lägga om våra vägar att från köra över fjordarna och försöka köra över fjordarna till att bara skippa det helt och köra väldigt långa omvägar över bergsmassiv. Och det finns inte en chans i världen att de här fjordisarna kommer att återbildas på ett tag, för att havsvattnet är så pass mycket varmare. Så det finns rapporter från Svalbard, Frans Josefland, alltså norra delen av Barents hav, där man ser att uppvärmningen de senaste 20 åren har varit kanske till och med 1 grad per år. Alltså våldsamma ökningar, och det kallar man för atlantifieringen av Barents hav eller polarhavet. Det kommer in mycket varmare vattenmassor och tar bort havsisen och skapar ett helt nytt klimat. Jag har en fråga här. Har vi passerat point of no return, det vill säga där vi inte kan göra något åt det? Och vad skulle det i så fall innebära för livet på jorden som vi känner det idag? Ja, det var en svår fråga. Point of no return, hur ska man definiera den? Det finns ju alltid en return. Och det finns alltid ett sätt att anpassa sig på. Sen beror det på vilken punkt man är i och vilken situation som finns just där. Så till exempel om man är beroende av havsisen runt Svalbard, då skulle jag säga att då är man vid point of no return. Den havsisen kommer nog väldigt sällan att återbildas, så att man har en bärkraftig is. Och på så sätt så ser man ju hur havsisen retirerar i ganska snabb takt.
den tjocka fleråriga havsisen, den finns nästan bara kring arktiska Kanada och finns inte längre kring Svalbard i någon större omfattning. Och det påverkar ju ekologin i området. För vissa arter som är beroende av tjock packis kommer att få svårare. Så för dem är det en point of no return i de områden där den tjocka packisen försvinner. En fråga som kommit in från Jakob Lindström Branne, han skriver så här: jag har hört att polarernas avsmältning idag ger stora kemiska utsläpp. Ämnena polarerna har samlat på sig ur atmosfären. Vill du kommentera James Hansens varning om eventuellt extrem snabb avsmältning? Ena, och sen är det någon text, egen eller andra, som du vill rekommendera om klimat och glaciologi? Låt oss börja med första frågan där. James Hansen, känner du till den varningen? Ja. Och om du vill berätta lite vad det är för något? Nej, inte den direkta varningen. Så repetera gärna den. Berätta, vill du kommentera igen James Hansens varning om eventuell extrem snabb avsmältning? Av glaciärer? Ja. Mm. Ja, om vi säger så här att någonting som är intressant när det gäller den globala glacialmassan, det är ju att glaciärerna håller väldigt mycket sötvatten. Väldigt mycket vatten, och det är totalt sett kanske motsvarar 70 meter havsyta. Så om man skulle smälta alla glaciärer, Antarktis, Grönland, allting, så skulle vi få bara av den volymen skulle vi få 70 meter högre havsyta. Sen kommer en faktor om att vattnet värms upp också. Då expanderar det ännu mer och så vidare. Men den räknar vi inte med här. Och i det här då så kör ju IPCC olika scenarios vad som kommer att hända i framtiden och hur fort det går. Och en viktig sak för hur fort glaciärerna avsmälter, det är hur glaciärens dynamik och mekanik fungerar. Det ena är ju att man kan räkna på energibalanser och se hur fort energin som ökar i atmosfären kan omsättas i smältvärme. Likaså kan man göra när man vet hur varma oceanen är, för det stora problemet för polära glaciärer är att man smälter dem underifrån. När man smälter dem underifrån så tappar de greppet och kalvar ut i snabbare takt. Och där finns det olika sådana kalvningsmodeller, och den mest extrema av dem kallas för MICI, Marine Ice Collapse Index. Och den säger att isen är mer skör än vad de flesta modeller som räknar på kalvning av is säger idag. Och de forskare som tror på den här, de ser att avsmältningen är kanske 3 gånger högre än vad gängse modeller som man nu godkänner i IPCC har. IPCC har en del förklaring av just MICI och visar vad, ifall de modellerna stämmer, att vi kan ha upp till kanske 1,5-2 meter högre havsnivå i slutet av århundradet. Men som sagt, det här är omdebatterat, och jag tror att det är det han syftar på, Hansen. Ja, han nämner också det här med kemiska utsläpp. Ja. Är det... Ja, jo, men som sagt, alltså, vi har ju tagit rätt mycket snö- och isprover och skickat det till labb. Och vi ser att det finns väldigt mycket i Svalbardsområdet, finns det väldigt mycket sådana här organiska föroreningar som DDT och PCB och annat inlagrat i snön. Mycket mer än vad man skulle tro. Och att när det gäller DDT så borde det finnas noll de senaste 10-20 åren. Men det gör det inte, utan det ser ut som det fortsätter att öka. Och om det är en omlagring, då, det vet vi inte riktigt. Men vad händer med det här när det rinner ut? Ja, det fortsätter väl att lägga sig i marken omkring där smältvattnet rör sig. Men det är lägre koncentrationer då förstås än en sån här punktkoncentrationer man kan få av mänsklig aktivitet. Jag vet ju att den situation vi har levt under de sista 2 åren med en pandemi har haft effekter för det forskningsfält som du befinner dig i. Vad har det inneburit att världen har gått in i isolering för er och för den forskning ni bedriver?
Det är en jättebra fråga. Tack för att du frågade den faktiskt. Alltså det har ju varit ganska svårt för alla, hela globala samhället på många olika sätt. Men för forskare som behöver resa, och geovetare är väldigt mycket så att vi måste resa till olika lokaler för att studera ditten eller datten och liksom sätta vår näsa och våra fingrar i det. Och för oss har det varit extra svårt, för särskilt många doktorander har blivit påverkade av det. De har inte kunnat åka till sina fältlokaler som har varit i Kina eller på någon annan plats där det inte har gått att resa. Även för oss som jobbar på Svalbard har det varit no-no, så vi har inte kommit upp dit på 2 år. Så vi har ju fältstationer där som vi har lejt folk för att sköta på ett eller annat sätt, och det blir ju aldrig lika bra som när man gör det själv. Någon slags data har vi fått, men vi är väldigt ivriga på att komma ut. Och jag vet av kollegor runt om i världen att det har varit väldigt svårt för isforskare och glaciologer. Många antarktiska program som inte har blivit av, och likaså i andra områden som ligger långt bort. Vad innebär det för kunskapen? Det kommer vara 2 år med ett svart hål? Eller har vi förlorat data? Eftersom det sker en kontinuerlig smältning här, hur ser det ut på den fronten? Ja, det var precis. Vi har pratat om det. Jag har suttit med tidigare i Arktiska rådet, har en sån här working groups för olika typer av forskningsinriktningar i Arktis. Och där har vi pratat om att det blir liksom ett hack i kurvan. Det är inte svart hål, för att det fångas information på många andra sätt, som satelliter och permanenta forskningsstationer som har infrastruktur. Men det blir tunnare med data, och sen blir det hack också på vissa ställen. Inför det här samtalet så hade vi en liten fråga ute på LinkedIn faktiskt, om Arktis kommer att bli isfritt inom 20 år. Och 83% av dem som engagerade sig här, de sa att det kommer inte bli, och 17% sa ja. Vad tror du? Och vad tror du kommer att ske inom 20 år? Faktum är, när man tittar på prognoserna som tidigare, så var modellerna som modellerade just marina isen i Arktis, som var lite skakiga. De stämde inte alls överens med observationerna. Observationerna visar mycket snabbare försvinnande än vad modellerna gjorde. Men de skruvar till det där, och de säger faktiskt att det blir aldrig isfritt. Vi kommer fortfarande inte ha någon sol uppe i Arktis. Under en mycket lång tid kommer det vara svart där, och med det så blir det ju en negativ energibalans, så att vinteris kommer under en lång tid att finnas där, oberoende av vad människan gör. Men sommarisen, den som är intressant, alltså den skapar då förutsättningar för flerårig och packis. Den tror man kanske är väck om 20 år. Och om man säger väck, då menar man inte 100% väck, utan det kommer ju att finnas is säkert i somliga skyddade områden. Men den packis som vi kände för 30 år sedan, som vi känner idag, den kanske sommartid är ett minne blott om 20 år, så det går väldigt fort. Och det är bara att titta på den data som fångas upp, och man ser varje år så ligger isutbredningen och istjockleken i underkant av andra standardavvikelsen eller något sånt där av medeltalet. Mm. Vad ser du är det absolut viktigaste för en glaciolog idag att ägna sig åt och göra inom den närmaste framtiden? Jag tror att det är extremt viktigt att vi jobbar både med att förbättra våra modeller, men samtidigt också kalibrerar och validerar dem. Alltså det är modellutveckling, kalibrering, validering, observationerna är jätteviktiga för just både kalibreringen och valideringen av de här modellerna som vi måste fortsätta bygga ut. Och den här frågan om marine ice sheet collapse och så vidare, det är någonting som vi måste lösa. Alltså riskerar vi bara en halv meters havsytökning i slutet av århundradet, eller handlar om 2 år? Och i förlängningen 15 år på 300 år, eller 15 meter på 200-300 år. Mm.
kort sista frågan. Varför tycker du det här är viktigt? Att det är det viktigaste? Ja, det är just därför att ismassorna låser så mycket vatten. Smälter de så påverkas våra kustzoner och våra samhällen oerhört mycket. Tänk att flytta alla stora städer som egentligen är hamnstäder. Ett fantastiskt ingenjörsprojekt. Vi behöver mer byggingenjörer. Jo, vi får avsluta. Det har gått en halvtimme. Tusen tack för att du var med oss här idag och berättade om ditt arbete. Tack och tack för alla er som lyssnade. Nästa vecka, då kommer vi prata om partikelacceleratorer, supraledande magneter, skapandet av neutrinstrålar och betydelsen av stora internationella acceleratoranläggningar, både för forskning och för samhällsutveckling. Och det här det gör vi tillsammans med Maja Olvegård som är forskare vid institutionen för fysik och astronomi och vid Freja laboratoriet. Med detta så tackar vi och jag för er uppmärksamhet, för era frågor och önskar er en fortsatt fin vecka.